Nej, jag tycker det har känts bra än så länge. Vi har spelat bra som lag och vår kedja klickar ganska bra, så vi har kunnat skapa mycket lägen. Och kedjan då som du lirar i, Matthews förstås och Jonsson, du har ju spelat med dem tidigare, men vad är det som gör att ni funkar så bra? Jag tror att kemin har funnits där sedan vi började spela tillsammans. Sen hårt jobb framförallt och vinna tillbaka puckar i anfallszon efter första avslutet och ja, ta tillbaka de puckarna och skaffa lite längre tid i anfallszon. Tittar man bland svenskarna så är det ju fler som har kommit in här då. Timashov har fått gjort sin första match i år och Rasmus Sandin förstås. Vi börjar med Rasmus, hur är det att se han kliva in här och ta en plats? Nej, det är jättekul. Han har ju otrolig puckkänsla där ute och lägger jättesmå fina passningar i svåra situationer och löser dem. Så att, det är jättekul att se han vara ute och dominera som han gör. Alexander hängde ju direkt i premiären också. Hur var det att få se brorsan och visa upp sig direkt i Chicago? Ja, det var ganska kul. Vi har följt honom lite under försäsongen och det, så att det har flyttat på där. Och sen var det skönt att han fick hänga där första matchen framförallt. Och få spela med några bra, duktiga spelare också, så det är bara att jobba hårt för honom. Har du koll på när ni möts första gången? Nej, det har jag faktiskt. Jag tror jag för mig är det december kanske någon gång. Ja, kanske. Ja, så. Tittar man bland svenskarna övrigt i ligan så är det ju fler som imponerar förstås. Vad säger man efter två matcher och 8 poäng från Mika Zibanejads klubb? Ja, det var sjukt. Jag satt och kollade lite på en av de där matcherna, men de hade lekstuga där ute, han och Panarin, och såg ut att leka hockey. Ja, till sist då. Nu laddar ni upp här inför Tampa. Tung match i den division som väntar här. Hur ser du på att möta dem och hur tycker du att de matcherna brukar vara? Nej, det brukar vara roliga matcher. Väldigt tuffa och båda lag gillar att spela anfallshockey. Så det blir kul att se vem som håller i attackpinnen där.